Det blir företagsförvärvande i veckans sparpodd. Jag har nämligen med mig Johan Stene från Technion. Vi pratar nämligen hur man köper bolag, bygger kultur i sin koncern och hur man gör detta över en längre tid. Fullt fokus, företagsförvärv. Nu vill vi höra mer, så vi kör igång. Jag säger Hjärtligt välkomna till Sparpodden. Denna vecka ska vi få stifta lite bekantskap med det lite mindre och kanske okända investeringsföretaget Technion. Jag sitter här med vd och grundare Johan Stene. Välkommen! Tack så jättemycket. Och jag tänker att vi kan ju börja lite med Technion. Mm. Ni har ju hållit på ett tag. När grundade du det? Vi, eh, jag och en kompis som heter Jonas Häggqvist tänkte att vi skulle göra något eget, för det var frustrerande att inte få vara med och peka ut riktning med det vi höll på att jobba med. Liksom strategisk riktning. Så då grundade vi Technion och det var på hösten 2006. Ah, okay. Det är 15 år ja. snart. Spännande ändå. Ja, det känns, nu känns det som att det var alldeles nyss. Men när man tänker på det så blir man ju lite mörkredd över hur gammal man är. Sådär. Men, <laughs> men, ja. och hur, hur känns det då? Har ni liksom åstadkommit det ni ville? Eller är ni fortfarande i början på någonting? Eller var efter 15 år, hur känner man? Uh, nu, ja, men hur, hur ska jag svara på det? Det känns som att i början så hade vi en otroligt hög svansföring. Inget var omöjligt. Det här gör vi. Vi, vi tittade på de stora konglomeraten som, som förebilder då. Indutrade, Adtech eller de här Bergman av avknoppningarna Och så sa vi, det där, är ju, det där ser ju ut som en stabil affärsmodell. Och kopierbar. Ja. Eh, fan vad, långsamma de har, alltså, vad långsamt de har byggt. <laughs> Hur kan det ta så lång tid? <laughs> eh, så våran, kurva, våran, eh, våran hockeystick var väldigt aggressiv kan man säga. Det skulle gå väldigt fort. Och, äh, det var inga problem, för att vi förstod inte bättre. Utan vi jobbade så fort. och äh, gick med full fart mot framtiden, rätt upp i den där kurvan. Äh, och handlade... Vi, det var ju högkonjunktur 2006 och 2007. Ja. Riktig, sån här, ja, sån här ja. riktig högkonjunktur. Industriell högkonjunktur. Så att, äh, även de bolag som vi kunde köpa då som, var, som kanske hade lite mer att önska för vi hade inga pengar när vi började. Utan vi började med att vi pratade och att vi jobbade och att vi gjorde så. så att, eh, de, de bolagen som man ska handla för lite pengar de är inte såna som man egentligen ska handla när man är en sån här compounder och ska bygga en stor koncern. Utan då vill man helst köpa bolag som är stabila, har en trygg historik en, en tydlig affärsmodell som man begriper, eh, stabila kassaflöden som gör att man kan liksom använda de pengarna till att förvärva nya bolag. och så. De här bolagen vi köpte då... fick man... Pilla lite på. <laughs> Försiktigt uttryckt. Så vi jobbade väldigt, väldigt hårt, det var väldigt kul och vi följde vår aggressiva tillväxtplan. Men det gjorde att eftersom vi anställde nya medarbetare, öppnade nya kontor och köpte nya bolag för allt vi tjänade så hade vi en väldigt tunn balansräkning. Och Det kändes ju av direkt då när finanskrisen kom hösten 2008. Mm. Och Då var vi inte så kaxiga då hade vi liksom då hade vi byggt ett, ett eh, korthus. Liksom. Det var otroligt skört. Och, eh, då fick vi helt enkelt gå ut och eh, leta kapital för att få finnas kvar. Mm. Eh, och Som tur var då så hade vi en av grundarna, Erik Syren också som, eh, som eh, jobbade i ett av de bolagen vi hade då, ha kvar fortfarande. Han är vd där idag. Eh, hans mamma hade en väninna vars son heter Per, Och Per Berggren och, och Carl-Johan Ahlström hade sålt ett bolag som de hade varit med och drivit och grundat som ett exchange, växlingskontor. Det hade de sålt till Forex Bank 2007. Det var ju bra timing. De blev för jobbiga för Forex, så Forex köpte dem helt enkelt. Okay. Och med de pengarna så startade de ett privat investmentbolag där de investerar i sånt som de såg som, ja, jag vet inte, roligt kanske inte de skulle uttrycka, men roligt och långsiktigt och liksom, sånt som de ville hålla på med. Och på något konstigt sätt lyckades jag och Jonas övertyga Per och Kalle om att ge oss lite pengar så kommer vi kunna börja om med det här när vi väl är igenom finanskrisen. Och De sa absolut... Eller, det sa de inte på en gång. Efter. <laughs> det var lite mer förhandlande, kanske. Det var lite, lite, några, några diskussioner var det. Ja. Men det som det, det, kom, det mynnade ut i, till slut, var alla fall var att de gav oss tillräckligt med pengar för att vi skulle ha råd att montera ner det vi hade byggt upp och liksom landa på fast mark igen. Och då gjorde vi det till sommaren 2009, egentligen. Och, och då... Ja, förlåt. Ja, men det här är väl stora ägarna också? Jo, det var det, det, var det. Tack för att du styrde upp mig på banan igen. Jo men då, då, då sa de också absolut Vi var ju såklart rädda... Det här var, det här var väldigt nyttigt på många sätt. Förutom att att de också hjälpte oss överleva Men det var, det var också nyttigt att man jag stötte på just den här rädslan hos säljare av bolag än idag att, vad, vad är det för någon som kommer Och vill köpa mina aktier? Hur ska de lura mig? Alltså, vad, vad, det, var det, då, finns, ja, det finns den rädslan hela tiden. Mm. Vad, hur, hur ska jag gå på pumpen här, i den här situationen? Sådär. Och så kändes det också. De här, de här eh, Per och Kalle, hur ska, de liksom, hur ska de lyckas förstöra det här som, vi, som är vårt då, från början? Men de sa ganska tryggt att Nej, men vi är långsiktiga. Vi vill vara med, vi tror på er vi, Ni får bygga det här på ert sätt. och Vi, vi kommer vara med hela vägen. och och så vidare och Det trodde vi inte på, men de är kvar än idag, vi är fortfarande största ägarna, så jag har tro lite på dem. <laughs> men det är liksom, de som gör som de säger, de, de tycker jag, de ska man hänga med. Liksom. Det, det är bra. Jonas däremot, han är en mer flyktig själ och, och mycket snabbare i både huvud och handling. så han... När vi hade gjort det vi skulle, nämligen att sätta Technion på fast mark igen, då sa han att nu säger vi upp oss. Vi hade, nu hade vi ju sålt majoriteten av bolaget ja. då till Per och Kalle, att, då, Men nu, nu gjorde vi det här. Det blev inte som vi ville, men i alla fall. Men det blev det här. Och så sa han, nu gör vi något annat. Och så sa han upp sig med, med ambitionen också att vi skulle göra något nytt tillsammans. Men jag är mycket långsam och mycket trög liksom, och envis. Så jag kände att det här var inte alls det vi hade bestämt oss för att det skulle bli, utan det här skulle ju bli någonting stort. Det var ju det vi sa. Ja. Så här är jag än då. Så långsam är jag. Men Det låter ju som att det var en otroligt lärorik period att gå igenom en finanskris. Ja, för tusan, var det hemskt. Alltså. Du sa till och med att du rakade av och skaffade en mohawk. Det var väl en protest mot allt. kanske. Men ja. det, var, det, det var nog första gången Per och Calle träffade mig. Då hade jag en sån ja. <laughs> <mohikan -grej. laughs> ja, exakt. Men, Och Sen då fick man ju starta om, liksom nedmontera och börja bygga upp på nytt. Ja. Och På den resan är ni väl fortfarande. då? Ja, exakt. Och då blev det så här, då var det inte så kaxigt längre. det här att Nu kör vi. Varför, varför tar det så lång tid för alla att göra det här? Utan Då var det mer försiktigt. Och jag, ja, det, det passade väl min... Jag, jag kunde ju inte det som Jonas kunde. och Jonas kan väl inte allt som jag kan heller, men han hade ju drivit finansieringsverksamheten och förvärvsverksamheten. Och jag hade jobbat med människorna och, och säljorganisationerna. Och, och verktygen för hur vi skulle driva operations. Egentligen. Det, var, det var så rollfördelningen hade sett ut under, under starten. där. Ja. Och Nu så skulle jag även ta den delen som Jonas hade gjort. Och där, där var jag helt novis. Så att dels att approchera tilltänkta förvärv och, och skapa ett förtroende hos den potentiella säljaren om att Technion kan vara en bra tagare av ditt livsverk. Det tyckte jag var en läskig och ansvarsfull resa att lära sig. Hur, hur, hur gör man det? Mm. för att vara förtroendeingivande, speciellt när man hade väldigt lite track record av att kunna det. Ja. Eh, så att, eh, det, det, var, det var väldigt nyttigt. Och En väldigt spännande Och resa. läroresa som jag fortfarande är inne på. tycker Jag Jag har ju inte gjort det jättemycket. Jag, nytt, jag har ju hållit på sen dess. Men det, det är fortfarande det är ett livslångt lärande, hur man gör det på ett bra sätt och skapar förtroende och även blir en bra tagare av bolag. För att vi, köp, vi köper ju bolag och för att de är fina. För att låta dem vara. Vi köper ju inte bolag för att förändra dem eller sätta vår prägel på dem. Eller så där, utan Vi, vi köper i bolag där entreprenören eller den som har drivit upp bolaget har lyckats väldigt bra. Och Det vill vi förvalta och stötta och gärna vidareutveckla tillsammans med befintlig ledning. Och Det där är ju, det, det är ju, kan man ju sitta och snacka om, men sen ska man ju visa att man gör det. också. Och lite det där som jag var inne på, att man är skrämmande när man kommer Även om man på den tiden... Vi är fortfarande små. men på den tiden Man kommer som ett konglomerat och säger vi köper gärna dina aktier och ditt bolag och integrerar ditt bolag i vår industrigrupp. Då är det skrämmande. Det är ofta den största affären. Och man brukar prata om att för privatpersoner är den största affären man gör. det är en husaffär. Men för de här entreprenörerna så är det såklart när man säljer sitt livsverk. Det är ju, där har man ju tryckt in all sin tid sovande och vaken, och man har offrat... Väldigt mycket givetvis. Eh, både semestrar och kanske vissa barnens skolavslutningar. Vad det nu kan vara, som liksom ligger i det där känslomässiga bygget av att det har varit värt det. Och då vill vi fortsätta försöka få de individerna att fortsätta tycka att det, är värt, att det har varit värt det. Även efter att de har sålt aktierna. Vi, vi uppmuntrar verkligen att entreprenören eller säljaren av bolaget då är, är kvar med oss även efter att de har sålt aktierna på någon nivå. Ah, okay. Och Det kan vara att de sitter kvar i styrelsen eller att de har en konsultroll. eller ja, är med på något sätt. Sådär. Men det finns ofta något form av eh, liksom, skifte i bolagen i förvärvar? Ett generationsskifte eller vd? Det, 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 alltså, ja. det är ju det vanligaste. det är sällan... Jag har så svårt att se att jag... Även, <laughs> jag känner mig så ung igen. När jag, pratar om det, jag skulle aldrig sälja mitt bolag. Jag håller ju på med det. Ja. Jag ju vill ju hålla på med det liksom i hundra år till. <laughs> nu fattar jag att det inte kommer att fysiskt, men, men det är så det känns. Och, och jag har så svårt att se att någon som är liksom 45 som är mitt i ett, ett, liksom en uppåtgående kurva, ett driv, väldigt fint bolag... Man ska släppa det? Liksom. Ja. Nej, Varför ska man släppa det? då? Jag så det är klart att det finns såna också som känner att Nä, men nu ska jag göra något annat. eller eller jag går sönder, eller det är fel... Fel situation i livet. Så det är klart att det finns sånt. Och då, det, det ska man ha respekt för givetvis. Men, men för oss är det lättare. Och, det är enklare när man sållar och tittar på hur, tror, hur, gam, hur gamla är ägarna? tror vi. Är de, är de redo för ett, för ett generationsskifte? Och skulle vi kunna vara en del av det generationsskiftet? Det blir en ganska enkel approchering på ett sånt bolag. Just det. Och, och vad är det då Du säger att det viktiga för de bolagen är att känna ett förtroende för er. Eh, att man liksom får gå in och bli en del av själva Technion-koncernen, familjen, kulturen. Mm. Vad i det är det ni liksom bidrar med? Eller varför väljer man att så här, sälja sitt livsverk just till er? Ja... <laughs> Den svåra <laughs> the, frågan. <laughs> the magic sauce. Liksom. Ja. Nej, men jag, jag tror att vi, vi försöker vara som vi är. Kan ja. man säga så? Ja, det kan man absolut säga. <laughs> ja, vi, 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 vi är inte konstigare än vad vi, vad vi är. Liksom. Och, och det försöker vi Så försöker vi vara från början. Eh, vi tycker om när det är enkelt, och rakt och tydligt. Eh, vi, vi, vi brukar säga att alltså, det är bra att vi har dåliga minnen för då kan vi aldrig ljuga, för då kommer vi inte ihåg vad vi har sagt. Det är ju superbra. ju Talar man alltid sanning behöver man inte komma ihåg vad man har sagt. Liksom. Ja. Eh, nej, men jag, jag tror just det där att vi har vi har en, ett sätt att, att bedriva vår verksamhet som är begriplig och trygg. Eh, vi, vi lyfter människorna och, och vi fokuserar. Vi älskar teknik. Eh, Kanske inte Daniel, som du har träffat, han är ju ekonom. Det vet jo, men han, han, ja. älskar också det tror jag. Han, han älskar också teknik. Nej, men vi, vi älskar teknik, men, men vi vet att det är människorna som säljer tekniken eller skapar applikationen för tekniken. och Det tappar vi aldrig bort. Och Tappar vi bort det, så hjälper vi varandra upp på spåret igen. Liksom det, det är människan i fokus hela tiden. Eller, ja, vi, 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 vi säger affären i fokus, människan i centrum. Men, men det är liksom att Vi ska hela tiden göra affärer som är enkla, tydliga. Det ska bli pengar kvar. Och så där. Eh, begripligt, enkelt. Eh, men det ska utgå från människor som trivs och vill vara sitt bästa. Och, och vi, vi trycker på det där, vilja vara sitt bästa. Det kan, om det kommer ut fel, kan låta ganska hårt att man ska vara sitt bästa. på jobbet Men det jag tycker att det är tvärtom. Det är på jobbet man ska vara sitt absolut bästa. Det är där man ska anstränga sig. för Det är då man får uppskattning av sina kollegor, sina kunder, sina leverantörer. Man skapar en... En stämning runt sig i positiv anda, vilket gör att folk kommer le mot dig. och Du kommer le tillbaka och du kommer trivas i livet. Du kommer bli en lycklig jävel ja. <laughs> om du gör ditt bästa på jobbet. Och Det betyder inte att alla ska vara bäst, för så funkar det inte. Men du ska göra det bästa som du kan just nu. Det kommer göra dig en mycket gladare. prick. Liksom. Och, och det där kör vi på. Och jag tror att det där- ganska tidigt slår an en sträng hos dem vi pratar med hos de här potentiella säljarna. Att De ser dels så ser de att vi har ett genuint intresse för det de har byggt upp. För det har Vi Vi är fascinerade av entreprenörer som har byggt fina bolag. För vi vet hur svårt Det är. Och det märker de att vi begriper. Och har, man, har man kommit så långt så, så, så... Vi förstår deras affär, de förstår att vi fattar. då... Fattar vi tycke för varandra då på ett personligt plan och tror att vi kan jobba ihop för det är ett krav om vi ska köpa ett bolag, det är att vi kan jobba ihop minst två år. Så brukar det se ut normalt. att De lovar bort sin själ. Nej, men sin tid. Eh, <laughs> I två år. I två år. Ja. Eh, på någon <clears throat> nivå. Det behöver inte vara att jobba heltid eller 110 procent. Det kan vara olika beroende på vad man är i för fas i livet. Men vi ska i alla fall ha tillgång till dem under den perioden. Ja. Eh, och, och då och Tror vi på att vi kan jobba ihop, eh, båda parter, och det känns bra eh, och, och, och sen så har vi kommit överens om ungefär vad det här bolaget borde vara värt då går vi vidare. Och då brukar liksom, vi försöker lämna de två sakerna bakom oss tidigt. Vad är det värt? Har vi, är vi på samma planhalva? Kan vi jämka ihop den här prisbilden? för det här bolaget, här Ja, det kan vi nog. göra Tycker vi om varandra? Ja. Det kan vi nog göra. I alla fall under två år kommer vi stå ut med varandra. Då har vi de liksom viktigaste hörnstenarna klara. Sen börjar vi liksom titta på hur, hur ett avtal ska formuleras och hur vi ska organisera oss och hur vi ska kunna hjälpa dem under den här integreringsfasen där vi får in dem i tekniongruppen och så där. Och så, förhoppningsvis så landar det i en affär så småningom. Då, och då, då brukar vi säga också till, till de här säljarna att nu har ni lovat bort er och det är vi alla med på, att vi ska ha tillgång till er under den här tvåårsperioden. Men det gör också att vi har två år på oss och visa att det är jäkligt kul att jobba med oss i vår miljö. Så vi tror att även om ni hade tänkt gå i pension nu och liksom åka och spela golf eller vara med barnbarnen enbart eller bara åka ut och fiska eller vad det nu är som man har för hobby, så tror vi att det kommer inte vara så efter två år, för då kommer ni vilja vara kvar på någon nivå mm. även efteråt. Och det händer ofta och det är vi mm. jätteglada för. För det blir en trygghet. Dels blir det en trygghet för personalen i det bolaget, att det, när vi kommer in som nya ägare och säger vi kommer inte förändra något Det är ju ingen som tror på det. Nej. Första dagen. Nej. Så är det ju. Nej. Men om efter två år, när det inte har hänt annat än att vi har stöttat och försökt hjälpa dem och, och den tidigare ägaren fortsatt vill vara kvar på någon punkt, då är det 100 som tror på att det, vi gör som vi säger. Förtroende. Det tar tid att bygga. Ja, det är, ingen, det, är ingen, det är inget hastverk. Så där. Eh, ja, Förlåt, Nej, jag blev exalterad. Nej, men, där, jag... men jag tycker om det där. väldigt mycket. <laughs> jag hör det, ju. Det, och Det är jättekul att, att höra. Och Det jag liksom läser så där är att kulturen är otroligt viktig. Det är viktigt mm. för dig, det är viktigt för den liksom, koncernen som ni bygger. Mm. Och, och jag tror att det är ju För en sån här compounder, ett liksom, serieförvärvarbolag är det otroligt viktigt att man får till kulturen. Mm. Men du är ju en av många liksom, nyckelbitar. Ja. Rent så här, finansiellt, hur, hur brukar det se ut när ni köper bolag? Är det, liksom, det låter inte på er som att ni håller på med finansiell alkemi, utan Nej, det är e ganska e så straight forward. Jag, liksom, hur jag, är du, jag... Ja, eh, nej, in, ingen finansiell alkemi eller konstruktion. konstruktion. Jag, jag är maskiningenjör. Jag har behövt lära mig den ekonomi jag behövt lära mig liksom för att begripa. Men, men mer än så vill jag inte. Jag vill att det ska vara rakt och tydligt och att de flesta ska förstå. Eh, vi, har en, eh, vi har ett sätt där vi förvärvar bolag med ungefär hälften från banklån och hälften från vår egen kassa. Så, så, ser, så finansierar vi förvärven ut. Vi köper 100 av det vi köper. Ja. Eh, och, eh, och så de här entreprenörerna måste lämna allt? De får inte ha några deläganden, eller optioner jag tror, eller incitament? Eller... No, måste, alltså, måste tycker jag blir ett konstigt ord i sammanhanget. Eh, okay. vi, vi tänker så här... att behåll, det, det är klart att man kan ha en konstruktion där man låter entreprenören ha, ha, ha ett, eh, vara en minoritetsägare framåt ja. och äga det här bolaget, men vi tycker att det inte är... Vi tycker att det här är tydligare och ärligare. Det är inte alltid kul att vara minoritetsägare till ett dotterbolag i en större koncern. Ja. Vad har man för muskler då att göra vad man vill? Eller styra bolaget, eller styra utdelning, eller hur mycket man ska dela ut. Eller vad, liksom vad kan man göra faktiskt med de... Med de procenten till syvende och sist. Så, där. så att vi uppmuntrar i så fall sådana entreprenörer som vill vara med oss. Ja, men köp teknik och aktier, då. de är ju noterade. Då kan du ju, alltså, göra dem likvida om du vill någon gång. Köpa en båt eller vad du nu ska göra liksom, med dina pengar. Så att, eh, där, att skapa incitament är någonting som man ofta pratar om. Speciellt i sådana här sammanhang. Det tänker vi på ibland. <laughs> jo, men... men. <laughs> ja, nej, men jag, ska, jag fastnar så ofta i det jag, ty, ja. jag tycker så mycket. Jag, tycker så mycket. Ja. Nej, men, nej, men jag ska förklara vad vi gör istället med, med i Så Vi betalar eh, en bra sudd av vi har kommit överens om att bolaget är värt på tillträde. När vi tillträder aktierna då får de en stor del av, av köpesky, den totala köpeskillingen. Ja. Men under den här tvåårsperioden som jag beskrev tidigare när vi har liksom tillgång till deras engagemang och tid då, i överenskommens utsträckning. Då har vi tilläggsöverskillningar som löper över den tiden. Då, då brukar de löpa den första över de första 12 månaderna och den andra över de andra 12 ja. månaderna. Så 24 månader. Och Då är de ofta kopplade till någon slags performance, någon tröskel som, som bolaget ska uppnå. Och den tröskeln ska inte vara... Det, det handlar inte om att den ska, bolaget ska utvecklas rätt upp i himlen, utan det är mer en hygientröskel. Det ska inte, det ska, bolaget ska inte ha rasat ihop, liksom, utan vi ska Nej. vara överens om en prognos, köpare och säljare, som är trolig. Då ska den där tilläggsköpeskillen falla ut. Det är ett tydligt incitament monetärt incitament att man är kvar under den här perioden och hjälper bolaget att utvecklas som både köpare och säljare vill. då. Så det är ett jättetydligt monetärt incitament. Men nu är det så här med människor, tror jag, ja. att man vill göra sitt bästa. Man, de fl absolut flesta, speciellt sådana som har byggt bolag som är fina, de är hedersknyfflar. Om de säljer någonting, då vill de att det ska vara så bra som de har sagt och har visat historiskt. Så att det finns även ett, i min värld ett mycket starkare incitament, nämligen hedersknyffel ah. Och det slår ut vilket monetärt incitament ja. som helst. Inte om du ska gräva diken, då gräver man fortare om, om man får ackord. Men, ja. men när det är, handlar om, om kreativa saker, svåra saker, komplexa saker, då vill man vara duktig och då vill man ha stå för sitt ord. Och har man stått för att det här bolaget kan avkasta så här mycket, då ser man ta med tusan till att, man, att det händer. Och Jag har flera exempel på det i tekniongruppen där entreprenören har sålt 100 till oss, ska vara kvar under den här perioden. Bolaget har... Eh, det är inte helt ovanligt att bolaget får en svacka när, när, under ägarskiftet. därför att ägaren Om, den fall, om det har varit ägarlett och entreprenören har jobbat som vd eller i alla fall betydande roll i i bolaget, alla fall så har han eller hon under perioden av försäljningen varit väldigt fokuserad på det. precis som vi sa tidigare, Det är liksom den viktigaste affären i livet. Ja, det, tar tid. Då, då, ja, det tar tid, men det tar mentalt energi att göra det. Så Då är det väldigt lätt och inte ovanligt, att man tappar den där fingertoppsfeelingen man har med sina kunder, leverantörer, personal. Vad det nu kan vara. Och vad Då får man ofta en liten svacka. Det gör ingenting. Det är vi helt med på. Det kan vi ta höjd för. Men då är det, har vi fler exempel på människor som... N när vi inte blir arga, då, utan när vi blir förstående och stöttande och ser till att det här är ingen fara, vi löser det här. då jobbar de så hårt som de aldrig har jobbat. hela livet och Det handlar inte om monetärt, utan det handlar om att de vill göra rätt för sig. Mm. Eh, och Då kommer de och säger Johan, jag har aldrig jobbat så här hårt som när jag har sålt bolaget. Jag fattar inte. Jag fattar, säger jag. Jag fattar exakt. Så funkar det. Ja. Det, det låter ju som att det handlar om att hitta rätt människor för er. Ach. När ni bygger den den här här kulturen och den här familjen. Människan i centrum. Människan i centrum. Mm. Uh, och för er då, för dig det handlar ju om att växa den här Technion-familjen. Plocka på ännu fler bolag. Mm. Det ni gör det då är genom att de här bolagen ni köper de har ett stabilt kassaflöde mm. som ni sen då kan använda på koncernnivå för att köpa fler bolag. Exakt. Och ju, fler, ju större balansräkning, ju mer lån kan ni ta. Mm. Och sen Sakteliga kan man ju liksom växa upp det. där. Mm. Det finns ju ändå en del som så där, hoppar på lite snabbfartståget genom att eh, emittera nya aktier mm. och liksom växa på det sättet. också. Mm. Är det en variant för er? Eller? Jag jag behöver mina kollegor som kan hjälpa mig att svara på såna här frågor. <laughs> Nej, men jag, jag har inte jag... varit börsnoterad så jätte, jättelänge Nej. Så jag... Nej, så att då, Vi har ju tagit in pengar då, dels för att överleva. De pengarna användes 2008 till att montera ner kostnadsmassa så att vi kunde börja om. Så att hela vår tillväxtresa från sommaren 2009 till våren 2018 är ju av egen kassa. Det har ju varit lärorikt. Det är ju så, det, är det sättet vi vet hur man växer. Sen så när vi bestämde oss för att notera oss, vilket vi gjorde dels för att vi kände att nu börjar vi bli lite bättre på det här. Nu skulle vi kunna accelerera förvärvstakten om vi hade tillgång till kapital. För att vi har hela, eftersom vi har hela tiden växt med egen genererad kassa så begränsar det givetvis... Det skulle också gå att göra mot oändligheten och till slut skulle det också ta fart för vi skulle ha så, stor, så stort kassaflöde. Men... Det tar tid. Jag hinner inte vara med då, och, det, och jag vill så gärna vara med. <laughs> Nej, men jag tycker det är så kul så att då, då föreslog jag att vi noterar och i samband med noteringen så gör vi en emission, tar in kapital så att vi kan accelerera förvärvstakten något. Istället för att köpa ett bolag som vi har gjort historiskt en gång vartannat år ungefär. Det har ju gjort att vi har lärt oss bolagen väldigt bra och människorna. Liksom, ja, vi har hunnit göra alla misstag och, och lära oss av dem. Så där. Men nu kan vi kanske handla tre bolag per år istället eller, eller kanske ännu mera, vi, beroende på hur mycket vi orkar och hittar fina bolag. Så, där. Um, så att det, det var ju den största tanken med det här med att notera oss. Och vi gjorde en pre-IPO, eller en private placement gång för att sprida lite information om att vi finns och vilka vi är på våren 2018. Och sen så noterades vi på First North i april 2019. Uh, och vi tog in 20 miljoner första gången, 80 miljoner andra gången. Och, jag, och jag, jag tänker att vi, de här pengarna vi har nu och, och det, den kassa vi konstant genererar kommer vi fortsätta förvärva fina bolag för tills, i en takt eh, tills de här pengarna är slut. Då. Ja, vi vill ju komma till en nivå där de här stora, stora syskonen på börsen som, som har såna enorma kroppar som genererar så enormt mycket kassa så att de liksom egentligen är självförsörjande vad det gäller förvärvs... De här förebilderna? Förebilderna. Men, men vi är inte riktigt där än, så jag tror att vi kommer kunna... jag tror att Dels kommer vi bli större, så att vi blir slag, ännu slagtåligare, och, och starkare, robustare. och robustare i och med att vi får en större kropp, att vi får ett större kassaflöde. Men vi kommer också komma till ett läge där vi har varit så duktiga på att köpa fina bolag, så att kassan tryter för just det. Mm. Och Då vill inte vi liksom stanna av och liksom hitta den här långsamma takten igen. Eh, utan Då vill vi förmodligen titta på möjligheten att notera oss på huvudlistan. och i samband med det emittera in mer kapital för att accelerera. Då, då, förhoppningsvis är ännu duktigare då. Ja. då emitterar vi in massa pengar och sen så accelererar vi förvärvstakten. Ytterligare. Det är väl så våran, ja, vi i ledningen i alla fall tänker. så. Ja men Det låter ju ganska rimligt, det får styra lite efter omständigheterna, vad finns det för förvärv? Det att handlar det. inte bara om att förvärva bara för förvärva, utan det ska ju vara kvalitet. Ja. För jag menar, sporten är ju lite att kunna växa vinst per aktie, inte bara att växa vinsten. Om man urholkar den genom att emittera nytt. Nej, ja, vi, vi skissar också på, vi, har, vi publicerade finansiella mål i, i prospektet inför IPO som vi egentligen... Vi, vi gjorde många fel, då. Vi har gjort många fel. <laughs> det är helt okej. Okay. Det får man göra. <laughs> ja, men, jo, men det Så är i alla fall, oavsett om man får det. Eller inte. Men, men bland annat så, så var det, vi, det här med Finansiella mål ska man ju ha. Och, och Då karbonpapprade vi lite finansiella mål så där, från de här stora syskonen. Eh, Indutrade, dem. Låggrans, eh, som vi tyckte, det där kan väl passa bra? Vilket är egentligen om man tittar på det och någon, någon som kunde ha tagit ett steg tillbaka och tittat in. Liksom, här är bolag som har market cap 50-100 gånger mer. Var, liksom, varför ska vi ha samma finansiella mål? Är det verkligen det man ska ha finansiella mål till? Sådär? Så att, mm. Nu skissar vi i ledningen lite på nya finansiella mål där vi egentligen ska ha det som som en grund för hur vi ska bygga tekniken mot framtiden. Du har intervjuat Daniel. Jag tycker väldigt mycket om Daniel. Det är hela tiden full fart och vi har väldigt dynamiskt samtal. Så att vi, han sa... här, Vi hade stannat kvar efter jobbet, några stycken och drack några bärs en kväll. Och då så sa han... Jag kommer på det nu jag vet inte om ni är med på det, men... om vi kör, Ska vi, ska vi säga tusen miljarder på 50 år? Alla bara... Här, vad, är det, Daniel, vad är det nu, då? <laughs> har du som målsättning? så att Ja, säga. precis. Tusen ja, miljarder på 50 år, det är okej? Okay. Ja, det är okej. Okay. <laughs> vad menar du? Nej, men det är det det blir. Vadå? Ja, vinst, om vi ökar vinst per aktie 15 varje år i 50 år då har vi tusen miljarder om 50 år. Jag bara, men Det är okej, okay, men jag kanske inte är med då. Jo, jo, varför inte? Och så, liksom, Det är så... Ja, okay. Det är tänket. Ja. Uh, Lång, långsiktigt? Jag, jag, jag brukar säga 100 år, så Daniel okay. säger att jag är inte lika långsiktig som du. Jag kör 50. Ja. Men, men det för, för mig, för oss, för, för ledningen... Vi är sju personer som, som liksom lever och tänker det här. För det är, inget, det är liksom inget som är snabbt här, utan det här är ett sätt att leva. på något sätt för oss så Vi vi tänker att vi ska ha en stabilitet i bolaget. Det är det viktigaste. om Vi ska prata finansiella mål. Alltså vi ska inte riskera att det går sönder. Det betyder att Vi får inte belåna oss för mycket. Vi måste ha en rimlig belåningsgrad. Det är en rimlig belåningsgrad. Nej, men vi har sagt att vi, vi skulle kunna tänka oss att ligga på, på en nettoskuld genom ebitda på 2,5. Ja. Det ska alltid vara på plats. Sen så har vi möjligheten då att se till att vi alltid tjänar pengar. Då måste vi ha en ebit, och det räknar vi på ebitta nivå eftersom vi struntar i det där med ebitda. Eh, det är så mycket i IFRS nu som gör att det är inte ett riktigt rörelseresultat, tycker vi. Så att vi jämförs med... med... jämförs men Det blir mycket goodwill som ni stoppar på. och så... behöver, Ibland amorterar och ibland inte. och så vidare. Ja, så, men, men, men vi säger i alla fall, bara för att ha en, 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 vinst, Proxy. en vinstmarginal så, så, så ska vi ha en, en vettig vinstmarginal så vi alltid tjänar pengar. och då har Vi vi har en belåningsgrad som, som är okej okay, eh, som gör att vi är stabila och inte riskerar någonting. Det, det ska vi alltid ha. det är fundamenta. och sen så har vi är en marginal. Vi tjänar alltid pengar. Är de två på plats, då gasar vi på vinst per aktie. Då gör vi allt vi kan för att öka vinst per aktie. Då, då liksom har vi grunden. för det här. Så Stabilitet, vinstmarginal, och sen så skapar vi aktieägarvärde. Det är liksom tanken. Och Då kommer det ju vara ganska lätt för oss, tror vi Kanske vi slår oss för bröstet för mycket. bröstet de första åren, att klara 15 i vinst per aktie. Det är klart vi gör det. Mm. Det har vi ju gjort. Historiskt, så att det kommer vi göra. Uh, men och vi vill också kunna göra det i år 45, 46. Just det. Så vi kommer till tusen miljarder. Ja. Det är det som är det svåra. Uthållighet, stabilitet och liksom enkla, tydliga mätetal. För det förutsätter ju att allting bara flyter på och är alltid trevligt. och sådär. Men det händer ju saker ju större familjen blir. ju fler Någonting händer i något litet ben. Mm. Hur mycket... liksom uh, de här bolagen blir ju helägda dotterbolag. Hur mycket behöver ni lägga tid på att jobba i dem? versus hur mycket kan ni liksom scouta nya bolag? Ja, det har ju, Nu är vi ju nu är vi hela sju personer i moderbolaget. Det ja. är ju en hel med. Vi, vi har egentligen tre personer som scoutar bolag. Det är jag, Daniel och Susanna. Ja. Susanna är CFO, Daniel kallar vi CXO. Det betyder att Han får lösa allt som är svårt. Och sen så jag. Då. <laughs> men, men, där letar vi nya bolag. Sen har vi tre affärsområdeschefer. Det är jag, Anna-Karin och Mona. Eh, och, eh, det är jag, jag Anna-Karin och Mona sitter som styrelseordförande i våra dotterbolag. Det är så vi ägarleder dem. Vi coachar vd och ledningarna på det sättet. Mm. Vi, vi försöker ha... Vi försöker ha bra styrsarbete och vi fokuserar på att utveckla det. också. Det, det ska vara ett bollplank. Där ska vi hjälpa ledningen att ta fram en strategisk, riktning långsiktig riktning för det här bolaget. Och Sen så stöttar vi det som ligger utanför normal drift. Alltså om det är något som händer Precis som det du är inne på, är det något som händer som det här bolaget i sin litenhet eller enkelhet normalt inte ska behöva hantera mm. Då ska inte de liksom behöva stafa upp för att hantera det som ligger utanför. Utan Då kan vi från Technion komma in och hjälpa till tills det är klart och sen så fortsätter de med sin vardagliga verksamhet. Um, och sen så har vi en, uh, en um, strategi där vi, vad ska vi kalla det då, korsbefruktar styrelserna med, med dotterbolags-vd-ar. Ja, okay. ja, ja. Ja. ja, det funkar. Jag förstår i alla fall. Ja, det är, ja. uh, är enkelhet som vi pratar om. Nej, men, så att, uh, för, dels för att uh, det kan vara vd som vill se, ett, som vi vill få lyfta in i ett gott exempel. Kolla här Vad bra man kan göra om man gör på det här, som det här bolaget gör. Systerbolaget gör. Och Det kan ju också vara vd som har ett eh, fantastiskt fantastisk nätverk eller en unik kompetens eller ett, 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 ja, vad det nu kan vara som vi lyfter in i en styrelse som kan bidra där. Och sen, så precis som det här vi har varit inne lite på att, att människor som får utmaningar växer och blir bättre och gör sitt bästa. Det, det ser vi också där. Man vill ju hjälpa. Det bygger kulturen. Man vill bygga Technion som helhet, Man vill hjälpa sina systerbolag eh, och framförallt man vill hjälpa sina kollegor. Alltså, man, man, vet, man är ensam som vd. Ja. Det är superensamt. Det är väl det som händer mycket med de entreprenörerna som kommer in i vår grupp. Också och ser att också. Många får en nytänning. Många vill såklart vill spela golf bara. eller bara snickra på sommarstugan. Men det, det finns de som faktiskt får... Ett, en skjuts med energi av att komma in i ett sammanhang där det finns flera människor som lever samma liv, som peppar varandra, som, som berättar sina historier för varandra, som, som lyfter varandra. Så de, de blir kvar, för att det är mycket roligare att jobba i gruppen och jobba som en, som en ö. De blir kollegor i Technion-koncernen. Ja, exakt. Eh, så att, eh, så att hur, hur vi ska klara och skala gruppen när den växer? Och dels så, så kommer vi att införa Duktiga VD:ar som vill ta ett större ansvar kommer att bli affärsenhetschefer och kanske vara ansvarig för en liten grupp med bolaget, ett litet kluster. som sen då de här Klustren ingår i ett större affärsområde där det finns en affärsområdeschef. och Sen så rapporterar vi uppåt. Men det viktiga med den här typen av bygge, och det, det är ju som, som våra jämförelse, de stora jämförelseobjekten det handlar ju om att besluten fattas ner i dotterbolagen. Ja. Det, det som vi gör... Vi styr inte dem. Vi stött dem. Vi hjälper dem att de ska få sin fulla potential. eller Om det är något som något de har kommit in på en bumpy road, ja, men då ser vi till att, de, att vi styr upp dem. på vägen igen. Och ja. så att, äh... och därifrån kan ni också sourca duktig personal till Technion ja, exakt. när Det behövs. Exakt. Ja, det är spännande. Men, hur, så här, hur har tiden varit som börsnoterad? Finns det någon lärdom? För du har ändå byggt det här under 15 år, mm. men bara var av de senaste två åren är ju börsnoterat. Ja. Eh, vi... liksom, hur har varit förändringen, omställningen? Sen... Ja, jag får jag in lite där på det, att vi har gjort lite fel. Och det, vi, vi gjorde ju, vi, när man noterar så tar man in rådgivare som ska hjälpa en genom den processen. För, ja, för, för oss var det ju första gången i alla fall, för, för alla, av alla inblandade. Ja, ja. Eh, och, och då, vi hade jätteduktiga rådgivare. Eh, och eh, jag lyssnade inte på dem. Eh, och då får man ju skylla sig själv. Det, det var några, jag ska ta några grejer som jag tyckte var som var envi, envisa Johan liksom gjorde fel. Det, var, det, det ena var att vi, de sa till oss att eh, lämna inte skriftlig prognos. Eh, och det, då hamnade vi i ett läge egentligen där... Eh, huvudägarna ville såklart få upp noteringskursen. så mycket som möjligt. De, de ekonomiska rådgivarna eh, som skulle hjälpa till att, att sprida de här aktierna vill ju ha en så låg teknisk kurs som möjligt, för att de vill vara kungar bland sina kunder och, och Sådär. Och, och jag stod i mitten och ville bara bli av med det här projektet som jag såg det som. Jag ville ju gå vidare med Technionbygget. Jag hade redan tröttnat dag två på <laughs> att hålla på med det här noteringsprojektet. Men, men så att då, då såg jag som den snabbaste vägen igenom här, det var att lämna en skriftlig prognos. För att vi hade då vi, vi gör alltid en ganska gedigen budget för koncernen. Hade alltid gjort på samma sätt i massor med år. Så, och den brukar vi pricka. Det betyder inte att alla prickar sin budget. För vi är liksom ett konglomerat. Men, men det var... Eh, några går sämre, några går bättre, några går mitt emellan. Och så brukar det bli ungefär som vi har prognostiserat. Då, man ska säga. Och, det, och det tänkte vi... Eller jag ska, säga. Jag ska verkligen inte skylla på någon annan. Det här kommer bli som vanligt. Så kör på den här. Och, och då var det flera som sa... Ja, det så här skulle du inte ha gjort, eller på så här redan innan det hände. Det som hände var att vi hade förvärvat in några större eh, dotterbolag som, eh, under 2018. vilket Vi kände inte dem, vi visste inte vart de var på väg. Vi hade liksom budgeterat på samma sätt som vi alltid gjorde. Och de, men det brukar ju vara bolag vi kände och, och visste. och kunde... Liksom var med i den processen på ett annat sätt. Så att här hade vi en budget som vi inte kunde leva upp till. Och Det började vi upptäcka under sommaren. Det första vi fick göra var att vi fick vinstvarna. Kolla, vi, inte, vi, vi lämnade en prognos. Den kom... Just det. Då förtjänar man ju stryk. Ja. Jag uttryckte mig i det första vd-ordet “Det här är skit”. Och det, och därför, att det var, därför att det är det. Ja. Man gör inte så, liksom. Och och då hade vi också varit en annan idiotisk enveten grej som jag hade bestämt. det var att Eftersom vi var på first North så behöver man inte kvartalsrapportera utan man behöver bara halvårsrapportera. Och då hade jag tänkt att det är bra, för då behöver vi inte liksom fokusera så mycket på att rapportera för då kan vi fokusera på att bygga Technion istället. Vi behöver inte avsätta våra, eh, våra liksom ansträngda resurser på att hålla på med skriva kvartalsrapporter utan det får räcka med halvårsrapporter. Då sa alla så vi har ju betalt duktiga människor för att säga till oss vad vi ska göra. Och De säger så här... Johan, gör inte det. Lämna kvartalsrapporter. Eh, eh, finansiella rådgivare säger lämna kvartalsrapporter. Legala rådgivare säger lämna för kvartalsrapporter. Folk på stan, lämna kvartalsrapporter. <laughs> Nej, vi ska halva Jag hade sagt ja. samma. <laughs> så det första vi gör är att vinstvarna och sen har vi sex månader tills vi får säga vad vi håller på med. Mm. Så det är ju som ett, ja, det är ett mörker. Och, och, det, och, det, och det är mest mitt fel. För jag har valt att stå längst fram och ta de här besluten. Det är mitt fel. Och, och det, var, det var svart, alltså. Det var fruktansvärt. Och, och jag hade tänkt att okej, okay, aktiemarknaden, aktieägarna jag har alltid haft aktieägare men de har man ju kunnat se i ögonen. Nu helt plötsligt är det aktieägare som man inte kan se i ögonen och man, som man då känner att man har lovat massa saker som man inte kan hålla. Nej men det var fruktansvärt. Jag, jag, jag kände verkligen att det här, är bott, det här är rock bottom. Jag kan inte må så dåligt. Och Sen sakta skruvar skruva upp med det ur hålet och bestämmer ja, att vi gör som vi alltid. gör. Vi, vi kavlar upp ärmarna och så jobbar vi med det. Så vi vet ju hur man gör. Vi är helt trygga med hur vi styr den här typen av bolag. Hur vi får rätsida på dem, hur vi börjar tjäna pengar igen. Och så har vi liksom, Sen gör vi så. Och Sen, är det, sen när vi pratar flera gånger om det idag, Men det är ju människorna. Vi måste vara duktiga på att ha rätt människor på de här väldigt svåra positionerna som är att vara dotterbolags-vd. Alltså, det är svårt att vara vd i stora bolag, men det är också det är, det är svårt, supersvårt att vara vd i ett litet bolag. Du ska kunna allt. Du ska vara ledare, du ska vara entreprenör. Du ska ha liksom långsiktigt, kortsiktigt hantera personal, hantera kunder. Allt som är svårt. Liksom, du är center av allt och Den typen av rekryteringar är svårt. Vi har gjort många fel. och Nu har vi blivit bättre på det. och nu har vi ett, alltså, Som det känns just nu i gruppen... Det är, helt, det är helt fantastiska människor. Jag är superstolt att jobba med dem. så är det faktiskt Härligt. Ja. och Nu då, gör ni kvartalsrapportering, ja. jag lämnar inte skriftliga <laughs> prognoser. Nej, exakt. Ja. Det, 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 nej, det, enda, det enda som jag vill säga det är 1000 miljarder på 50 år. Det är väl den prognosen. Då som, ja, okay. yeah. ja, den är okej, okay, tycker jag. Ja, men det är compounding. compounding. Det är det det handlar om. Ja. Nej, men det, det är, eh, Johan, det, det är otroligt skönt i alla fall att höra din ärlighet eh, och bevara den. För det blir ofta, liksom, när man kommer in i en noterad miljö, det är väldigt många som blir lite sådär oh, ”Vad får jag säga?” vad får jag inte säga. Och det för, man måste ju förhålla sig till det där. Liksom. Mm. Det finns ju regelverk av en anledning. Ja. Men att bara så här ärligt erkänna sina misstag och gå vidare och lära sig från dem. Det är ju liksom det, det tror jag... i livet. Ja, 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 det kanske det är. Men det, det är också något som vi försöker vårda hos oss på teckningarna också, att, att vi lär oss hela tiden. Ja. Vi, vi, det får inte vara fult att göra fel. Tvärtom, Nej. liksom. Exakt. Vi blir supersura på varandra för att vi inte vågar göra... Någon vill alltid våga göra något och så, så bromsar någon och så blir den sur. för att den inte får våga. Men liksom vi, vi håller ihop varandra, vi tvingar varandra att vara bra. Vi tvingar, vi, vi tvingar varandra till att gruppen är mycket viktigare än individen. hela tiden ja. och, det, och Det skapar en stabilitet, och jag tror att det skapar en långsiktighet och en kultur som gör att man vågar. Vi vågar vara ärliga. Ja. Uh. Nej, det är helt rätt. Du, bara av nyfikenhet... Sådär. Ni, ju mer ni växer, ju större kassaflöden kommer ni. få, ju större bolag kommer ni förvärva. Men, men vad är det för typ av bolag? Vi har inte kommit in så mycket på det än. men vad är det för verksamhet? Kom, vi, har kommit, vi har kommit in på det. Bolag som, som har låg affärsrisk positiva kassaflöden, nischade, nischade branscher eh, som körs av bra människor. Ja. Så, så är det. Så den röda tråden är det. Det finns inte nåt... Vi tittar inte top-down. Vi tittar inte liksom att här, här har vi vad det nu kan vara, kemikalier. Nu går vi på kemikalier. Liksom. Utan, utan vi letar efter bolag som har en trygg historik och som, och som tjänar pengar. Som vi begriper är viktigt också. Vi måste begripa vad som gör att de har ett existensberättigande och varför de tjänar pengar. Ja. Och sen så ska det vara bra folk där som, som vet vad de håller på med. Och Det viktiga för er är ju inte att de här ska öka sin organiska omsättning med 15 per år, utan de ska vara stabila, ge ett mm. kassaflöde. Tillväxt givetvis är ju alltid trevligt. Ja, Vi, vi har måltillväxt mål och, och det tror vi är viktigt, för annars så dör man. Jag ja. och, och det gäller även dotterbolagen. Men det, det är inte frågan om att, att Technions tillväxt ska komma genom dotterbolagens organiska tillväxt, utan Technion är en förvärvsdriven tillväxt. Ja. Och, och storheten i att vi klarar av att hantera det som händer i, bolag, i dotterbolag som är i olika livscykelfas. För det är ju alla de här bolagen. Vi har ju bolag som är grundade på 50-talet och bolag som är grundade för fem år sedan. Ja. Och, och, och det är ju liksom, det, alla är i olika fas. Man, man kan inte tro att alla är, alla är helt ”smooth ride” hela tiden. Utan man måste vara beredd på att hantera alla typer av situationer som händer under ett bolags livscykel. Och det har ju vi hunnit öva på några gånger nu. Det låter som Det mm. och vad, vad blir liksom prislappen ni får betala för de här? För det blir ändå en del av... Mm. Vi, vi eh, brukar säga att vi vill ha igen pengarna på fem år. och Då är det på en realistisk prognos. Så Det behöver inte vara fem gånger en multipel idag utan det kan ju vara mer mm. under förutsättningen att vi är överens om att den här prognosen är realistisk. Mm. Och sådär. Men, men förenklat är det väl så. Det är ett flyttbart fönster, den där multipelvärderingen. Vi värderar ju bolag på resultaträkningen. Hur mycket kan det här bolaget avkasta? det betyder att Balansräkningen måste ju vara tillräckligt stark för att driva den resultaträkningen. Det är motorn för den resultaträkningen. Men finns det övervärden där då vill vi ju gärna att den tidigare ägaren lyfter ut de övervärdena innan. vi, vi, vi betalar Vi vill inte ha så mycket annat där än det ja, som okay. behövs för att driva resultaträkningen. Ja. Eh, och, eh, det, ja, det, men det brukar man hitta en samsyn på, tycker jag. Det är inte helt ovanligt. Och, och, är det egna produkter, eh, egna varumärken, ja, då kan multipeln gå upp lite. Är det mera legoaktigt, eller man tillverkar åt andra och kanske inte har ett eget varumärke. Eh, mer generiska produkter, ja men då kanske det blir en lite lägre multipel. Mm. Det, det är ju inte helt hugget i sten det där, utan det är ju beroende på. Ja. Det är beroende på. <laughs> som, som det mesta i livet. Exakt. Men det är någonstans där vi vill kunna ha igen pengarna på fem år om det går bra. Ja, ja men det är bra. Mm. Det, det, det är sånt man är nyfiken på liksom, som potentiell aktieägare och bara mm. höra vad det är för typ av bolag ni förvärvar. Mm. Men, och hur, så här, hur tänker ni med utdelning? Har ni lämnat någon utdelning nu när ni varit noterade? Nej, nu har vi, ju, vi har en utdelningspolicy och vi har inte lämnat någon utdelning nu på grund av coronarestriktioner och sånt ja. där. Eller, eller vad heter det? Stöd. Just det. Så att, och, och där, vi, jag, jag tror ju Personligen, att vi kan göra mycket mer nytta för aktieägarna genom att investera de här pengarna i bolaget än att dela ut dem. så, så ja. Det är min fasta övertygelse. Men där är det ju stämman som får fatta beslut om det där givetvis. Ja. Ja, men det, det är väl som alltid det ett risk-reward-tänk. Ja. Vad kan vi använda pengarna bäst till? Ja. Finns det nya förvärvsmöjligheter så ska ju det gå före, för det stärker verksamheten. Verkligen. Och, det... och, jag, menar, vi, och jag upplever fortfarande, du frågade tidigt i den här, i den här diskussionen, mm. eller det här trevliga samtalet, va, va, är ni i början, är ni sl liksom, ja, i slutet? Vad det gäller det här så är vi ju bara i början. Ja. Vi, vi har ju precis börjat. Och då känns det som att vi borde kunna göra mycket mer nytta med pengar i bolaget än att skicka ut dem till ägarna. Det, det tror jag ägarna blir gladare för. För ditt börsvärde i dagsläget på någonstans... Tusen mm. eh, lite, miljoner? Lite, faktiskt plus, plus lite tusen miljoner. Ah, okay. ja. Men vi ska ju till tusen miljarder. Vi ska till tusen miljarder, ja. <laughs> det är inte, nej, nej nej men Jag älskar det, för man får aldrig höra en sån där prognos. Eh, och eh, jag hade ett fantastiskt samtal med Daniel det var en, eh, fyra, fem veckor sen. Uh, och, uh, ja, ja, jag gillar honom lite extra för att han, han lämnar en sån prognos. Ah. Det, är ju det det om. det är mm. handlar om jag tror att Många lyssnare med mig de älskar ju den här idén av compounding. De jobbar mm. ju själva så. Mm. De ser ju själva kanske sin Nordnet-portfölj som mm. ett litet uh, liksom technion. De bygger sin egna lilla koncern med olika aktier. de plockar in mm. så vill Man ju att det där ska compounda över en längre tid. Absolut. och Det fina med det där är ju att till slut så landar man där i tusen ja. miljarder, om bara låter det få växa tillräckligt länge. Är man, är man trygg och, och envis och gnetar på, så blir det ju så. Ja. Det blir ju bra till slut. Men det är också viktigt det där att, se, att se helheten och inte fokusera på detaljer på det sättet. Utan jag, jag, jag får ju frågor ibland. men Hur, hur går det för det bolaget? Och hur fungerar det dotterbolaget? just nu? Och vad ser ni för framtid där? Och, och Jag älskar ju att prata om det, men jag vill inte prata med utomstående om det. Därför att det, är, det är inte viktigt för teknion som helhet. Det är viktigt att vi som jobbar i teknion vet hur vi ska tänka där och jobba med det. Men det är teknion som helhet som ska bli tusen miljarder. Det, det är någonting annat. Det, då måste man släppa detaljer. Vad, vad vi har i portföljen idag det är fina bolag. Men det är liksom inte det som är avgörande, utan det är, där som du och jag har pratat om idag, Det är det som är avgörande om teknion på lång sikt ska bli tusen miljarder eller inte. Ja. Den familjen kommer ju ha vuxit väldigt, väldigt mycket större. Det kommer inte vara något. Det som vi pratar om, ja. de här 15 bolagen kommer tyvärr då, eller, eller tyvärr, det är väl, de kommer vara en väldigt liten del av det där stora som kommer vara då. Ja. Och inte så, inte så viktigt att detaljspana på. Du, Spännande. Johan, jag ska låta dig springa vidare och fortsätta bygga det här, både i uh, metaforisk bemärkelse men också i fysisk bemärkelse. Du sprang hit, jag anar att du kommer att springa kanske... Spring springer till kontoret nu. Till ja. Kontoret. Ja, jag gör det. det är fint, fint väder idag. Det är fantastiskt väder och det här har varit fantastiskt samtal. Tack så jättemycket. Otroligt kul att ha det här. Ja, det var jättekul att vara här. Tack för att jag fick få komma. Ja, och jag tror att uh, lyssnarna tillsammans med mig uh, har fått en härlig ny bild uh, av tekniken. Tack, tack. Och Till er lyssnare, ni vet att som vanligt, vi är tillbaka igen nästa vecka. Vi hörs. Ciao!